snart är inne, my god. Vad tyckte ni, var den bra eller? Den var bra. Ja, där kommer det var jättevackert. Det är enda som kommer vara där. Det där är intromusiken. Det kan du seriöst ha, eller det kan vara så outro. Ja, det kan vara outro. För vi vill inte skrämma iväg folket. Nej, det är sant. Oh, hell no! Jävlar vilken ping jag har. Oh, hell no! Oh, hell no, vilken ping. 184. God, you look fine. Oh, jävlar, det kommer vara. Funkar Alex? Ja, det funkar, men my ping is through the roof. Fast den håller på att gå neråt. Unlike nice. Zoe here. My ping is going down. Get down. Come kolla, out. Vad är det för freaks? Sätter sig i en sovsäck i en nedförsbacke. How do you sleep? Jag vet inte. Give me that BBC, man. Need some of the BBC. Come out. Yes, yes, the team. Det kan du ha som tagline. BBC news team. Yes, the team. Oh, kolla, KZ-ad upp. Ja, men du, vad trodde jag gjorde under tiden som vi väntade på att du skulle komma in förut? Jag hoppar på alla stenar. Ja, det är med, men... Det är jävlar. Men det är bara för att jag tycker om kick. Den stenen är så jävla hård. Hur... Ja, där uppe då kan jag åka ifrån. Ja, var ska du ta dig härifrån nu då? Upp i trädet! Nej, men sluta! Sluta, jag försöker hoppa... Sluta! Trädet! But girl, you look fine. Eller hur? Kärlek börjar alltid med bok och slutar med en säng i Ikea. Eller vad var det de sa när man var liten? Jag har aldrig hört den versionen. Nej, det kanske var bara i, runt omkring mina områden vi sa det. Man hörde bara... Vad fan var det? Kärlek börjar med bråk och slutar med barnbidrag. Mm. Nej, det var i Vivalla och sånt. Där jag kommer ifrån sa de inte så. Nej, då var det Ikea-säng. Ja. Som det har det bra. Ja, är vi, jag vet inte, set to go. Vi väntar på att Mickeys ping droppar lite. Jaha, är den, ja, okej, ja. Through the roof. Through the roof. Through the roof, everybody. Going through the roof. Seems to be stabilizing, right. Slowly. It's going stabilizing. Down. All right, let's go. Let's be careful. No, not yet. Let's be careful. It's still red. God damn it. Nej, nu är det grönt! Chainsaw in the well! Vart? In the well! Det lät som att du skulle in försöka well. Lura ner mig dit eller nåt. In the well! Chainsaw! Get it, Zoe! Get it! Ja, men för fan, gå inte iväg! Så... Men gå inte iväg! Du är ju en chainsaw! Okej, förlåt, jag tar väl lite chainsaw. Fan, vad mörkt det var här. Åh, en yxa! Fast det kan bara vara mig du kollar på också. Where are you? Come here! Det är lugnt, jag har en en spitter, hur var äckligt. En jävla stampa. Come here, little girl. Åh, det är en hunter! Little girl. Ja, tacka Francis, det kan jag lita på i alla fall. Alltså, jag har jättesvårt att se någonting här. Get dark, åh, en jockey. Jag kan åka, jag har kört emot och såg in i micken. Det är så jävla mörkt. Jag snabbt dig. Nu börjar det bli så här. Åh, ett hus. Tänk att... Nothing in here. Fan, där laggar det. Wow! What's in the house? Jaha, går det inte ens att gå in i hus, eller? Vad är det för jävla skit? Ja, du bara bröjar så över fönstret. Det är så jävla... Hej, jo, det gick att gå in. Här finns det fönster. Inte här kan man gå in. Här, it's a window! Ja. Men vadå, hur kom ni in? Jag söndade Rockfall, jävlar. Ja. Nu kommer säkert zombies, så nu kör vi. Oh! Ja, nu kommer wait. De. Jag sa ju det, nu kommer de. Vi är på övervåningen, peoples. Ja. I'm on my way. Det låter som att de kommer... Oh shit, de kommer inifrån. Oh my god! Jag ska upp på vinden. Nej, va? Ja, nej, det är det som säkert, det vet alla. Nej, de kommer från vinden. Vad i helvete? Jag går upp på vinden, nu har det lugnat ner sig. Nej! Du verkar ha lite ohyra på vinden. Lite zombies. Jag stänger toa dörren. Ah, de kommer ner! Vad gör du? Spitter! Jag ser det i allt! Kan få gå in på vinden för fan? Fan ska du inte dit och göra? Fan, vilka bögzombies. De två stycken zombies låg här i sängen tillsammans. Ja, det är väl ingen film, lite kärlek. Jo, men de är bögzombies. Då jävlar! Fan, dog hon där för?
Åh, dator. Yes. Här, jag ska bara kolla lite. Ja, men vad fan, han har ju bara suttit. Gonna hack into the system. Han har ju bara suttit och lekt. I'm working with the FBI systems, okej. Ja, ja. Fuck this shit. Ta det lugnt, han hade ju bara XP. Det är ingen hardcore. Bara lite XP. Jag är på vinden och jag hör en hunter. Ja, så gå ner därifrån. Det är liksom bara, ja, får en hunter på dig skyldig själv. Åh, oh, det fanns ju molotovs här. Nej, men hunter, han sprang runt och hängde där utanför under hela attacken. Han bara kollar på mig. Men det är faktiskt en tjej. Ja, och så har min spitter där ute. Oj, shit, jag ramlade ner från den. Din jävla sopa. Sluta skrik. Åh, jävlar, nu kommer det jättemycket zombies. De är jättearga. Åh, oh, jävlar, jag höll på att tända eld på mig. I'm outside. Men för fan! Hörde ni mycket min gubbe skrik? Ska du röra oss vidare, eller? Ja. Jag måste heala mig. Men för fan! Men du. Det var jävligt onödigt att hoppa från taket. I'm gonna stand in the spotlight. Nej, det är lugnt. Francis kommer. Han fixar situationen. Han är stabil, snubbe. No, I do not. Skynda dig, Alex. Vem är ni? I'm the black. Snart har du ju huntern på dig. Så, vi måste springa framåt. Ooh, men för fan! No! Oj! Låg det bensindunk där? Oj, det såg you jag. A bad person. Och liksom först lyckas inte tända el på det, sen träffar han mig och bensindunken. Det är liksom, vad fan? Så, men kom nu. Seriöst. Ja, nu går det. Här har liksom... Kommer slänga en molotov bara för att... Ja, det kan jag fan göra. Det är det fan. Ja, kul. Ja, men, bort med. Alex, du ska vara på min sida. Jag är på alla sidor. Vad sa du? Är du på allas sida? Allas. Du är en av sån där Obama-sympasitör, va? För fan. Men vad fan, Francis? Ett skjup. Det finns pils här inne. Ett klappträ. Oh, ett klappträ. Åh, oh, jävlar, propantank! Det känns inte så säkert längre. Oj. Fan, jag ser ingenting, det är så jävla mörkt. Tänd ficklamporna. Vänta, skydda mig, jag måste öppna min brightness. Ja, det hjälpte fan inte mycket. Tänd ficklamporna här. Ut och kriga. Kriga för the motherland. Låter som han bara är dålig eller något mår illa. Ja, men vad fan lämnar ni mig? För att du är tjej. Ja, men vad fan? Det är mig ni borde värna om. Nej. Åh, här finns det majs. Frickin' faggots bara... hela butten. That's nice. Vad sa du, majs? Majs. Ja, majs. Får hila dig, Micke? Va? Får ta hila dig. Det är för fjoller. Här hardcorear vi. Water in the river is contaminated. Jaha, så vi... Så rör inte vatten. Men du, kom, vi går upp och kollar i huset. Ja, det låter intressant. Det kan ju finnas vapen eller något här uppe. Och helt mig glad om det är såhär någon seriemördare där inne. Mitt är en zombieapokalyps och du är rädd för seriemördare. Nej, inte seriemördare! Alla är fan seriemördare just nu. Det är mass vi! Kan... Kannibalistiska seriemördare, goddammit. Ja, det är lugnt, Francis, du kan tacka... Åh, en ny motorsåg! Hi, yes! My name is Ashley! Jag visste att du var värt att gå in hit. Ja, men det kan... Sniper. Åh, en toalett! What? En smoker! Nej, vi still, du. Jävlar vad han flög, kolla! Var satt han? Really graceful, jag tänkte att han dör. Du har lite, ja faktiskt, one dive. Jockey! Ah, help me! Du är lite långt bort. Help me! Du är ju inte dyrig! Åh, boomer! Nej, jag kan bara slänga målet om här och hoppas att han överlever. Det är det enda jag kan göra. Vad jävligt onödigt, Micke. Ja, det är ju bara betalget sådär. Men jävligt onödigt av er att bara stå där och bara... Hard feelings. Ja, typ. Jag vet ju ditt liv, nu får du ge dig. Han är ju på död på grund av oss, men... Ja, men... Detalj.
kom hit så ska jag hugga machete i det. Nej, inte alls så kan vad fan är, vad är ordet jag letar efter? Friendly. Jo, det är också med mig. Kamratligt. Nej, min jävla kommunist. What? Pip? Oh, bomb. Dead, Pippi bomb. Where the school at? Where the school at? God damn it, you motherfucker. Oj. Finns lite liv där inne. Va? Någonting. Vill du ha adrenalin, Alex? Jag kom på ordet persuasive. Stanna! Stanna, så still. Där. I am a merciful god. Han bara kör in i adrenalinålen utan några problem. Oh jävlar, en charger! Michael is gonna be so cranked when we play. Yep. Why you throw a boomer bite at me? Francis, stå inte i mitten av allt om du inte blir skjuten eller... Oh, he fights me, he fights me. Reloading. Oh man, stop shooting me! Grenade! Nu måste jag fan hitta piller eller någonting. Typiskt kvinnor på TV. Nej men för fan! Du, det är fan jobbigt att ha, se till så att man inte blir på smällen mitt i sån här jävla... Han hoppar på Francis två gånger. Det är fan svårt att ta tagit p-piller hela tiden. Du får sluta ligga runt. Nå fan, måste ju repopulate the world. Men för fan Francis. Francis har koll på läget, jag tror på honom. Det är lugnt, I got this. Aim for the crotch and don't stop shooting. Nej, men Francis är inte här uppe, så det... Varför kommer det så mycket zombies för? Ja, de verkar vara duktiga på det på specialkartor. Ja. Vi har haft liknande problem tidigare. Ja, men det är som den där, vad heter det, memen de gjorde, eller... serie comic strip. But how can we make this more interesting? What more zombies! Ja. Så, vi springer vidare. Ja. That's because you almost died, Francis. I feel so good, man. I was in the floor covered in fucking puke. I got a feeling. The army. Det kommer komma zombies här. Oh, the army, de borde ha vapen. Det blir sentimental. Nej, det är bara lik här som vanligt. Ingen jävla vapen, alltså. Ah. Typiskt militärbeteende. Ja, du har inga vapen eller något. Din Zoe typ svävar i luften. Ja. Hon är så jävla graceful. Ja. Som en ballett alltså. Nudda knappt backen. Ah, Jocky! Så. Jävlar! Det är du sårad mig direkt. Ja, hon kommer och smällde till mig på käften dessutom. It burns so bad. Men vad fan kan ni ge er? Hur många är ni? Ja, men vad fan! Oj. Förlåt Francis. Ja, men vad fan ska vi nu? Är vi över bron eller? Antagligen. Ah shit. Oj jävlar. They won't stop them. Ja, spring. Ja, let's fucking go. Ja, we're pretty close to dying all of us. Ja, det börjar bli kind of intense. Jag har en defib, om du... Jag slänger ju Bajajar bakom. Alltså, why won't they stop coming, goddammit? Ah, oh, byt ut vapen! Det är duschbags. Ja. Fast det vapen? Nej, det var skitvapen. Det är ju lite arm om du behöver. Jag har fan inga ammo. Ja. Eller fanns det ammo här? Nej, det var nog bara vapen. Let's go. Ja, fan, det borde ju vara ett safe room här något snart. Eller hur? Fan, jag håller på att dö. Mitt HP bara tickar ner nu. Alla håller på att dö. Oh, jävla bakom dig! God damn. It was a setup! Favo! Nej! Fan, Mattis. Came to the screech. Felt like a setup. Det är bra prioritering, Mikael. Rädda kvinnan först. Fuck, Alex. Ja, gå. Stå på insidan. Ja, var du död? Alex var nere, ja.
Ja, Francis är död. Fuck him. En ny, och sen... Ja, kasta ut, hade vi inte någon bensin? Ja, fuck. Hjälp. Åh, oh, jävla. Ja, bra, Alex. Åh, Boomer! Vad händer med bensindunken? Jag vet inte. Ja, du ligger precis bredvid den. Fan. Can we ignite it? Nej, jag tror... Nej, det är lugnt. Han dör. Fast det var fan mig nära. Nej, men åh, ta henne! Åh... Oh, jag kommer fan hämta den här. Så, kommer vi springa i den. Reloading. Our charger! Skjut inte den där jävla bilen nu bara. Oh, jävlar. Han står jävla med bensindunken. För fan. Han skulle visa att han var en man. Jag trodde att du skulle ha sett det här, Micke. Vadå? You don't dance with a charger, man. Ja, men det är... I do. Åh, oh, mitt ansikte och min hand. Let's go into the mine. Han är fan former. What's mine is yours. Ah, för fan. Jag tänder inte eld på den där nu. Nej. Du ska inte ens använda... Safe room. Oh my god! Kom igen! Och det är vanligtvis nu Alex brukar stänga dörren och skjuta ihjäl. Men för fan, sluta! Kom igen. Nej, ja. Alex, sluta snacka. Jag håller käften nu. Ja, för fan Alex, nu får du ge dig. Nu jävlar. Alex, sluta snacka. Ingen med lik hills heller liksom. Fuck you. Inte en enda. Ja, Alex, hur lång tid kommer det ta nu för dig att komma in? Håll käften. Ja, jag kan hålla koll på timern nu när jag spelar in. Ja. Så vet jag exakt hur lång tid det tar. En bra kompis. Kan du gå och röka eller något? Ja, i och för sig skulle jag kunna göra, för jag måste kolla typ om min bror har tagit, vet du, insulin skiten. Ska du röka insulin? Ja, det är så skönt. Det är den nya nätogen. Man blir så jävla hög alltså. Ja, fy fan. Oh, ja, jag kommer snart. Man kan se sockerkristallerna liksom sväva runt, det är helt sjukt. Så jävla slut. Yeah. Gays and straights and the whites and the spades. Everyone has eight. My grandma and my dog all blue. The Pope has got it and so do you. Come on everybody. Gonna break down these barricades, everyone has Unless anyone has a better plan, I say we head there. Give me a yellow sass.